Så, nu ska vi ut på en fisketur. Häng med. The steering knot, eller den styrande knuten. Den här använder jag alltid på mina laxflugekrok med uppåtböjd ögla. Den är lätt att knyta. Det går åt lite lina, det gör det ju, men knuten är bombsäker. Alltså, jag har aldrig tappat någonting på den här och det har aldrig släppt. Jag använder den alltid. Väldigt enkel att göra. Jag hoppas ni kan se på filmen hur jag gör den. Annars kan ni hitta den på webben å andra sidan. Jättebra knut. Den rekommenderas starkt om ni har rena laxflugekrokar då med uppåtböjd ögla. Även nedåtböjd, knyter du den bara tvärtom. Återigen, glöm inte att fukta knuten innan ni drar åt. Jätteviktigt. Blodknuten, den har jag använt i över 40 år. En toppenknut när man vill skarva från en tjockare till en tunnare lina. Jag gör alltid mina tafsar själv, taperar mina tafsar själv. Och den har jag använt och den har alltid fungerat. Den har aldrig svikit mig.